Ja. Så står det här. Står det här. Så är en här. Mamma, här står det en. Ja. Så kommer E. Mamma, får jag ja? Kommer ett istället? Ja, sen kommer E, ja. Och sen kommer S. Vad skulle man säga, Emilia? Mamma, hjälp! Ja, du kan! Mamma! Ja. Titta! Titta, här är det. Vad duktig du är. Här är det. Där är det. Så står det. Ja. Agnes står det, ja. Ines, ja. Mamma, jag vill också skriva grattis. Ja, men då får du börja med ett G. Mamma, jag behöver hjälp. Heter det Emilia, va? Mamma, vad kommer sen? R. Kom här då. Så gå hitåt nu då. Så jag vill ju visa. Mamma, här är där. Mm. Vad kommer sen? A. Ja, okej. Mamma, Mm. vilken bokstav kommer sen då? T. T. Okej, då är det 2 T, va? Mamma, så, här är det 2 T. Ja, då kommer ett I. Så, I. Så, då står det grattis, Agnes. Var pappa stol i vägen? Så ja. Ja, gör det. Jag kan rita hur många du vill. Så ska jag skicka allihopa till Agnes. Ja. Lite hjälp kanske? Så nu går den över tröskeln. Så. Ska du komma till mamma då?